Ett ord är bara en ihopsättning av bokstäver tills vi adderar mening till det. Många av oss växer upp och lär oss att addera en falsk mening till definitionen av ordet kärlek. Med andra ord, många av oss lär oss att kärlek är något det egentligen inte är. Att kärlek är något som egentligen inte har något att göra med de superhöga frekvenserna som vi egentligen siktar mot att prata om när vi pratar om kärlek. Du kanske var 10 och en kille i skolan retade och var elak mot dig och lärarna sa: han gör ju bara så här för att han gillar dig. Så du kanske växte upp till en kvinna som trodde att när män i ditt liv behandlade dig illa så var ju det kärlek. Du kanske har föräldrar som omedvetet eller medvetet pushar dig till att plugga en fin utbildning till ett högt uppsatt yrke fast du egentligen kanske inte vill. Du kanske hör dem säga saker som: vi vill ju bara ditt bästa. Vi gör så här för att vi älskar dig och för att vi vill se dig lyckas. Så du växer upp i tron att inte följa din inre kompass och att tvinga dig själv att göra något du egentligen inte vill är kärlek. Du kanske växte upp i en kristen miljö där personerna runt omkring dig hade världsbilden att saker som självuppoffring och att kompromissa sin egen lycka för att dyrka och avguda är något Gud säger är kärlek. Så du kanske växer upp i tron att konstant offra din egen lycka och hälsa för andra är kärlek. Du kanske var 3 och dina föräldrar bestämde sig för att en bra uppfostringsteknik var att bestraffa dig när du inte passade in i deras definition av en bra och duktig person. Men den här handlingen av bestraffning var ju bara för att de älskade dig så mycket. Så du växer upp och tänker att bestraffning är kärlek. Du kanske observerade hur sjukligt kontrollerande och överbeskyddande din pappa var mot din mamma i din uppväxt. Han kanske blev arg när hon var ute lite för länge med sina vänner, orolig och nervös när han inte hade koll på vad hon gjorde och vad hon var. Hotade med skilsmässa när hon inte gjorde som han ville. Men allt det här var ju bara för att han bryr sig och älskar henne så mycket. Så du växer upp med idén att kontrollera någon annans frihet i ett förhållande är ju bara kärlek. Du kanske växte upp i en familj som inte visste hur de kunde få sina egna behov mötta. Så de försökte ta från andra för att försöka fylla den tomheten de känner på insidan. Och för att överleva i den typen av miljö så behövde du bli någon som konstant kompromissar sina egna gränser. Så du lärde dig att kärlek, det är att våldföra sig själv på sina egna personliga gränser. Du kanske omger dig med spirituella människor som ger dig meddelandet att den enda formen kärlek kan existera genom är att bara se positivitet och blunda för allt annat, speciellt smärta. Så du kanske lever ditt liv i förnekelse och flykt från din egen smärta. Men det är ju trots allt bara kärlek. Du kanske var omgiven av personer i din uppväxt som av olika anledningar inte uppfyllt sina egna drömmar och skambelägger dig för att du vill jaga dina egna. Så du lever nu kanske i tron att kärlek, det är att hålla sig själv tillbaka för andras bekvämlighet. Du kanske lärt dig att prata och uttrycka din autentiska sanning gör dig till en dålig och icke älskvärd person. Du lever nu i tron att kärlek är att censurera dig själv och vara tyst. Det finns alltid en djupare förklaring och anledning till varför någon agerar eller tänker tankar i brist på kärlek eller utifrån något annat än kärlek. Och det är inte det att vi bör förakta det eller blunda för det. Tvärtom, vi borde omfamna det och ta hand om det. Men vi behöver sluta kalla saker för kärlek som inte är det. Vi behöver se sanningen rå som den är just nu
i nuet om vi har intentionen att röra oss framåt och växa. Kärlek är aldrig misshandel. Kärlek är aldrig rädsla. Kärlek är aldrig ohälsa. Om det känns som det så är det inte kärlek. Tvärtom, då är det brist på kärlek. Det är en stor skillnad mellan att tänka positivt och se den ljusa sidan av saker och att måla vit färg över en svart sanning. Att tänka positivt är att tänka tankar som gynnar en och som är i linje med lycka och hälsa. Att så att säga vitmåla någonting är att vara i förnekelse. Och förnekelse är inte i linje med hälsa och därmed inte heller positivt tänkande. Att vitmåla någonting är att inte våga se sanningen som den är för att sanningen av något är för obekvämt och smärtsamt. Du kanske gör det här relativt till dig själv. Du kanske jobbar på ett jobb du hatar och vitmålar det genom att säga och intala dig själv att alltså gud, jag älskar mitt jobb. Det är så intressant. Speciellt det här med att ta hand om pappersarbete och räkna siffror och så. Så kul. Du kanske gör det relativt till andra. Du kanske behandlar andra i din närhet överbeskyddande och kontrollerande och säger att det är för att du bryr dig om dem och älskar dem. När sanningen av situationen är att det du utövar inte alls är av vibrationen av kärlek. Det handlar om din rädsla, din osäkerhet och dina emotionella sår. När vi är fast i beteendet att vitmåla eller addera falsk mening till något så skulle vi kunna ställa oss själva frågan: vad finns det för positiv anledning till varför jag håller fast vid det här destruktiva eller negativa? Till exempel, den positiva anledningen till varför jag kanske håller fast vid ett jobb jag hatar skulle kunna vara: jag vill ha en trygg inkomst och jag vill känna mig viktig och behövd. Då skulle jag kunna ta de genuina viljorna, plocka ur dem ur den destruktiva situationen och istället hitta ett bättre sätt för mig att gå efter de viljorna. Ett sätt som känns mer som kärlek och inspiration och lycka. You get the picture. Det är obekvämt att se sanningen av saker och ting ibland. Det är obekvämt att se sanningen av sig själv. Att se sig själv. Att titta på sig själv. Det är också obekvämt att se sanningen av personer runt omkring oss. För ofta vill vi skydda personerna runt omkring oss från att se sig själva. För vi är rädda att trigga in dem i sina egna obekväma känslor. Obekväma känslor som vi har markerat som vår absolut största fiende i det här samhället. Att stå i sin egen sanning tvingar ofta andra ur sin egen comfort zone och tvingar ofta andra att bli mer medvetna och vakna relativt till sig själva och vad som pågår inombords hos dem. Men frågan är: hjälper det mig själv? Hjälper det andra att fortsätta vara i bekvämligheten av att blunda för sig själv? Eller kan det vara så att det faktiskt hjälper mig själv och hjälper andra, gynnar andras tillväxt, hälsa och lycka att potentiellt skina ljus på deras sanning genom att vara i sin egen sanning? Vi skulle kunna sitta här hela dagen och prata om hur vi skulle kunna definiera kärlek med ord. Vi skulle kunna prata om att kärlek är extrem intelligens. Vi skulle kunna prata om att kärlek är den mest expansiva, episka och bortom fantastiska känslan någon av oss någonsin har känt. Vi skulle kunna prata om att kärlek existerar i så pass höga frekvenser att det erkänner att allt är ett. Och vi skulle kunna prata om att älska någon är att tillåta någon att vara en själv i sin uppfattning av dem. Men det är inte poängen med den här videon.
På en fundamental nivå så är allting vibrerande frekvenser, inklusive kärlek. Och poängen med den här videon är att uppmuntra någon till att börja känna igen och känna och erkänna vibrationen av kärlek, den renaste vibrationen av kärlek. Och att tvätta bort all falsk mening vi adderar till ordet kärlek. Och för er som håller på med meditation så skulle ni kunna meditera kring ordet kärlek och börja utforska vad vi har undermedvetet adderat för frekvenser. Så känn efter vad din definition av kärlek är gjord av för frekvenser. Det här kommer bero på vad du har lärt dig att definitionen av kärlek är, vad du har lärt dig att associera och addera för mening till kärlek. Och det här förstärks genom att vi har oresolverade trauman och saker inom oss relativt till de här typerna av frekvenserna. Du kommer också kanske inse att ordet kärlek kommer ha vissa adderade frekvenser eller försmutsiga definition av kärlek på en kollektiv nivå, vilket ju på ett djupare plan representerar the issues vi har på en kollektiv nivå när det kommer till kärlek. Hur vi på en kollektiv nivå förvränger kärlek. Men det är ju individer som gör ett kollektiv. Så när vi börjar rena det här på en individuell nivå så påverkar ju det stora hela kollektivet. One step at a time. Jag gjorde detta relativt till mig själv och fann att jag hade många olika saker attached till ordet kärlek. Jag insåg att frekvenser som svaghet, självuppoffring, rädsla, paralysering, ignorans, undvikelse, att inte få sätta gränser, förminskning och så vidare var frekvenser som var associerade med ordet kärlek för mig. Vilket makes sense, för det går att koppla alla de här typer av frekvenserna till negativa händelser i mitt liv, och det är saker som ofta kommer upp inom mig. Så bara det att bli medveten och se sanningen i vitögat så att säga har redan gjort halva jobbet med att rena definitionen av kärlek. För jag har då börjat ifrågasätta och skifta tankemönsterna relativt till det. Men jag visste också att för att verkligen rena mig själv när det kommer till kärlek så behöver jag dyka ner i det som emotionellt triggas igång när jag tänker på ordet kärlek. Jag behöver dyka ner i känslan av att vara paralyserad, känna mig förminskad, inte ha kontroll över mina gränser och allt det där. Vilket ju kan behöva vara en lite längre process. Många av oss har känt känslan av kärlek i våra liv och kan känna igen den när vi springer in i den. Andra av oss har inte en jävla aning om vad det är. Det är bara ett abstrakt koncept som vi aldrig riktigt har känt och som vi bara kan gissa oss till. I så fall, börja leta dig fram i riktningen av det. Vad tror du är närmast kärlek av det du har i ditt liv just nu? Vad skulle du säga känns mest som kärlek av det du har i ditt liv just nu? Det kanske är att ta hand om din hamster, eller att ge någon en komplimang, eller att dansa. Who knows? Du kanske kan fråga någon om det. Är det här kärlek? Vad känns som kärlek för dig? Du kanske kan hjälpa mig att börja känna vad det är. En person som älskar sig själv är en person som hela tiden följer det som känns som kärlek. En person som älskar andra är en person som hela tiden följer det som känns som kärlek. Men hur kan vi förvänta det av oss själva när vi inte ens vet vad ren kärlek är? Så när vi börjat identifiera och känna efter och känna igen vad ren och skär och riktig kärlek är, så kan vi börja följa den känslan så mycket som möjligt. Vad känns som kärlek? Känns det som kärlek att tänka de här typen av tankar relativt till sig själv? Känns det som kärlek att ha på sig de här örhängena idag?
Känns det som kärlek att äta den här bananen? Som är osynlig. Så fråga dig själv. Vilka falska meningar adderar jag till definitionen av kärlek? Och hur kan jag tvätta bort den falskheten så att endast sanningen av det finns kvar?